Det var ungdomslagsnavnet ute i Våja i 1959. Det går getor och det står skrevet att det blev det ett helsikes liv. De hade samlat sig i hopetal, allt som kunde gå och kunde krype. Och lufta var tjock, man lukta på hembrygg och sprit. Och för dansen kom igång så fick där så formann färvakta. Han låg det för seno i siega spye och sov. Och Torbjörn och Hans har satt öl ner i gammal gruvesakta. En mjölkespann med hembrygg och hausen mitt i salen skulle stå. Det var på ungdomslagstanne i 1959. Då det var ungdomslagstanne blev det ett helsikes liv. Och Sigrid från Hago, hon låg upp i graset hät Nasja. Hon låg där och tog emot karan som stod där i kö. Och däven så där slåsket där knuste bänka och vindusfaja. Ja, det gick tjakbän och det gick nasbän och många håll på och farbröd. Och dansmannen hade skänka så full han tessade sig ut och låg ner i gröfta. Och prasten han stod och myste på jänten som en nylig har konfirmert. Och gammel doktorn och prastefru och fanda bägge med brorsanne på helan. Och dansmanns fru låg ner i en båt med tog ut av det. Ja, det var på ungdomslagstämme i 1959. Då det var ungdomslagstämme blev det ett helsikes liv. Ja, slik var det, det skedde en gång på ett ungdomslagstämme. Det blev laget lausunga, det var krupplinga, men det gikk heldigvis ikke liv. Og jeg vet ikke om det er sant, men slik står det nå skrevet. Og folk hater fortsatt om det når det lir imot nett sommerstid. Det var på ungdomslagstemme i 1959. Når det var ungdomslagstemme ble det et helsikes liv. Det var på ungdomslagstemme i 1959. Når det var ungdomslagstemme ble det et helsikes liv.